Japp. Och sen sista grejen vi ska gå igenom i, det är hur man lägger permanent knyll. Och det får ni alltså bara göra om ni har klarat D9. Eller jag tänkte att man får sticka med permanent knyll, men man får inte lov att liksom låta den vara kvar. Man får inte spola igenom den, för att då gör man per definition en intravenös injektion. Eftersom man spolar in vätska i ett kärl. Och det per definition är ju en injektion i ett kärl. Och det får man bara göra med D9. Fram till 2023. Vi ska kolla det man behöver. Det syns på bilderna. Jag ska också lägga fram det. Det är inte helt olikt vad vi använde innan. Vi behöver en rakapparat. Vi behöver en stas, en staslang. Vi behöver gärna faktiskt flera stycken sprittussar så att det verkligen blir ordentligt rent. Grejen med den här är att den kan ju sitta kvar upp till typ 3 dygn om den är fräsch och funkar. Liksom. Och det gör att det är verkligen viktigt att man rakar ordentligt och också tvättar och spritar ordentligt så att det är rent och fräscht runt omkring där. Sen förutom det så behöver vi vår permanent kanyl. Och då är det så här att det finns olika modeller för det. Precis som med Trans Butterfly och kanyler och så. Och det är samma färgsystem. De här kommer lite förpackning från början. Och då finns det de vanliga som finns på de flesta kliniker. Det är rosa och blå. Finns även gröna och specialare som är orangea. De här är precis som innan, det är samma storlek. Det är alltså rosa kanylstorlek på nålen, det är grön kanylstorlek på nålen, det är blå kanylstorlek på nålen. Och här är den här lilla orangea. Så om man tar av de här så kan ni se att det som finns här egentligen, det är alltså en liten nål. Och den här nålen ligger egentligen inuti en liten slang. Nålen är olika tjocklek som sagt, så den här rosa, den här grön, den här blå, den här orange. Om man tittar noga så kan man se att det är som ett litet öga på den nålen. Och att den sticker fram precis framför det som är en liten plastslang. Och nålen använder man för att komma igenom huden och in i kärlet. Men sen efter det, det är inte så att man lämnar kvar den, utan det som är kvar som är patienten, det är själva denna plastdelen plus den här lilla plastslangen. Men nålen och hela det här kittet, det tar man ut när man har satt fast den. Liksom. Så det man kan tänka på här, det är att det ligger som en liten plastslang här utanpå nålen. Liksom. I det här fallet så skulle jag välja en rosa till den här patienten. En rosa funkar till de flesta hundar. Gröna i undantagsfall, det har man inte alltid heller. Men kan vara ganska bra till exempel till de här ganska bredbenta typ taxar eller bassets och sånt. Blå funkar till katt till exempel. Eller till små hundar. Och den här specialaren, den orangea, är till typ valpar och kattungar som är pyttesmå eller till marsvin och sånt. Och den fattas, jag vet inte om ni tänkte på det, men den fattas ju denna grejen. Det är liksom för litet. Och det enda som är kvar i djuret på denna, det är den här delen, den här plastgrejen utanpå huden och sen så den här lilla slangen i kärlet. Egentligen tänkte spädbarn från början, tror jag. Och det man ska tänka på de här är att man får absolut inte pilla. Här är ju en kant mellan övergång mellan det som är på huden och det som är inne i kärlet. Och det här som är inne i kärlet får man absolut inte röra vid. Gör man det av misstag så ska man ta en ny. Samma sak om djur, alltså typ dregla på den eller komma massa päls på den eller vad som helst. Så man tänker på det. Annars är det som sagt samma logik som det är med kanylerna. Med färger och så. Det man behöver göra med den här, då plockar jag undan de andra som är extra. Det är att man behöver förbereda den på ett sätt, förutom att ut den och förpackningen. Man brukar mjuka upp de här vingarna lite grann, för de kan vara lite mickiga. De ska kunna ligga liksom lite böjt så. Men det är att man tar den vita pluppen och parkerar den uppe på här. Ni kommer förstå varför sen. Sen är man liksom färdig med den så länge. Lägger i ordning den. Om jag nu ska ta ett blodprov så kan jag antingen låta det rinna ut och fånga upp det med en öppen, ett öppet rör så här så småningom. Risken med det är att det blir lite kladdigt och ofräscht. Om det inte är så att man har ett speciellt prov som man måste ta utan vakuum så kan man använda den här. Och det här är egentligen samma grej som vi hade till vår butterfly innan, förutom minus själva slangen och butterflyen. Så det här är den här adaptern plus själva plasthylsan. Och då kan man alltså ta en sån här blå-vit förpackning som är bara själva adaptern plus den här plastdelen, och så skruvar man fast det. Och så kan man använda det som ett liksom sätt att ta ut. Och då precis som innan så behöver man de här rören. Det man ska tänka på här, det är att de här rören får inte ha varit öppnade. I och med att det här kräver vakuum, precis som butterfly gör,
Så om det här inte är vakuum, om jag gör så här nu och har öppnat den, så funkar inte det. Jag måste ha ett nytt fräft rör som aldrig har varit öppnat och heller inte har varit stucket i. Och det kan man faktiskt dubbelkolla på det här gummimembranet, att det inte ska vara hål i det. Är det hål så får man ta ett annat rör. Och det kan också vara smått att ha med sig ett extra. Så nu har jag ett rör här, jag har ett extra med mig för säkerhets skull. Ifall att jag skulle tappa den och behöva ett nytt. Sen behöver man också penna för att skriva datum på den. Och natriumklorid eller sterilt vatten. Och det får man dra upp i förväg och vara jättenoga med att det är rent och fräscht, inte pillat och uppe på, också att det inte är några bubblor som kan orsaka någon i värsta fall faktiskt hjärtinfarkt. Och sen behöver jag tejp. Och ska man vara hygienisk och duktig så ska man ha 4-5 stycken färdiga tejpbitar som sitter så här på bordet som man är redo att använda. De ska vara minst så långa att de når ett varv runt patientens ben. Många gör så också att man tar en hel rulle så här och sätter. Och det är egentligen inte lika bra smittmässigt, därför att jag kommer att använda den här rullen till ganska många patienter. Och det innebär att den rullen kommer att nudda på patienterna i en potentiell risk för indirekt smitta. Att jag för vidare hudbakterier till exempel. Eller hudparasiter. Så att det bästa är att ta några remsor och göra dem som sagt så att de är ungefär lite drygt ett och ett halvt varv runt benet på patienten. Sen när man har allting redo så gör man en sista koll. Har jag förberett allting? Jag har flyttat min sån. Jag har min sån här gjord. Jag har mina rör klara. Jag har ett extra rör. Jag har den färdig. Allting är färdigt. Sen gör man som innan. Man ber folk hålla undan huvudet. Antingen en sköterska eller djurägaren. Man håller bakom benet så att de kan dra åt sig det. Dra inte så här i benet, utan bara håll det. För börjar man dra så vill djuren dra tillbaka det. Sen tar man och rakar sin lilla ruta. Och när man rakar så kan ni tänka att då ska man raka lite mer än vad ni gjorde innan. Om ni tänker att ni rakade typ en sån här ruta innan kanske. Så nu rakar man kanske lite bredare och lite större. För att det ska vara riktigt hygieniskt. Så raka på och gör en liten fingerruta. Sen tar man och stasar. Samma som innan, högt upp bakom armbågen. Och lite lagom tajt så att kärlet kommer fram. Tänk på att de flätarna ska vara bakåt. Be eventuellt djurägaren hålla undan dem samtidigt som de håller bakom benet. Och sen, om jag nu vill känna var kärlet är, kan jag passa på att göra det. Sen när jag väl har duttat så är det dags att sprita. Och efter jag har spritat så är det liksom, då ska man sticka. Så jag spritar av, gärna med 2-3 olika sådana här. Sen tar jag min lilla permanentkanyl. Tar av skyddet på den. Och håller den så här. Håller tummen bakom där. Pekfingret där och ett finger där. Man kan hålla på andra sätt också, men det här är ett bra sätt att lära på, för man får bra kontroll på det liksom. Och sen kollar jag att den inte ser ut som den här. Det ska alltså inte vara massa päls, det ska inte liksom se skitigt ut, och den ska vara hel och fräsch. Nålens öga ska vara mot mitt öga. Sen är det egentligen samma princip som innan. Man håller emot, ser till att det sista som händer här var att man spritade. Sticker rakt in i kärlet. Nu kommer jag sticka här ovanifrån. Lite grann som ett flygplan som ska landa. Så inte jättebrant, inte rakt ovanför, men inte heller bra så, utan en bit ovanför. Sen sticker man in. Den är så trög för att använda. Så man kommer in i kärlet. Landar planet lite. Puttar in lite till eventuellt. Sen ska man göra en grej som är jättelätt att glömma. Och det är att man ska backa den här nålen. Därför att om ni kommer ihåg innan hur det ser ut. Jag kan ta och titta på de här som exempel. Så har man ju en nål här. Här är en spets. Och den vill jag ha när jag ska igenom huden och jag vill ha den när jag ska in i kärlet. Men när jag väl är i kärlet så vill jag inte ha någon spets längre, för att när jag puttar in den ner riskerar jag att rispa upp hela kärlet inifrån och det är dumt. Så det man gör är att man backar den lite grann så pass mycket att nålen fortfarande är kvar inne i slangen. För annars så kan man inte putta in den, för det blir liksom helt så här, ja, men liksom ostabilt. Men så pass mycket att det inte är vass längre. Så att nu kan jag känna att jag sticker inte mig, men den är fortfarande stel och lätt att använda för att få in den i kärlet. Så det man gör är att man trycker, tar in biten ner, laddar lite grann, puttar in lite ting, backar. Och sen kan man putta in resten. Och då ska man alltså hela vägen ner hit. Så allt detta ska alltid vara inne i kärlet i slutändan. Så om man nu kollar på hur det ser ut här. Så att jag har precis fått i kärlet. Landar den lite grann, puttar in lite grann. Sen stoppar jag. Samma sak här, håller så här om jag inte kan nå runt. Eller ännu hellre, håller tummen där och långfingret på den andra plastvingen. Backar den lite grann. Bara precis så jag får bort spetsen. Ta tag här istället. För om jag håller här kommer jag bara trycka in den igen. Sen backar den och tar tag där. Och sen putta in hela vägen in. Så att hela den här plastslangen är inne i kärlet. Sen efter det. Än så länge rinner det inget blod. För att den här stoppar upp det. Utan det jag ska göra nu är att jag ska ta mitt lilla kit.
och drar ut min nål. Och så fort jag drar ut nålen så kommer det komma blod om jag är rätt. Det ska också gå lätt att putta in den. Går det trögt så är det något som inte stämmer. Antingen så är det klaffar i vägen eller så är man inte i kärlet. Men jag provar att dra ut den. Så fort jag drar ut hela den här nålen, placerat den på lämpligt ställe, till exempel i spyttussen eller på ett annat bord, eller ännu hellre direkt i soporna, i de här riskavfall, så sätter jag fast den här i. Jag kan också ta ett vanligt blodpåsrör och bara låta det droppa ner i. Men om jag kan och det inte är någon specialprovtagning så kan man ta och använda en sån här. Sätter man snabbt i den, då har man liksom fortfarande satt det blöder inte. Sen efter här så kan jag, i värsta fall om djuret håller på att fara in så här, så kan jag faktiskt välja att bara snabbt tejpa fast i alla fall något enstaka tejpigt, bara för att få fast den. Men är de någorlunda lugna så börjar jag klart mitt blodprov i lugn och ro. Och då håller jag så här, se till att den inte böjs så, utan att den är rak. Sen tar jag mitt lilla rör som då inte får varit öppnat och trycker in bestämt och håller sen emot. Och förhoppningsvis så fylls det på. Jag kan ta det i lugn och ro. Det rinner liksom ingenting utan det är stoppat här. Ta mitt nästa rör om jag nu ska ha två eller har olika färger eller så. Skulle jag bara ha ett och det bara växer så behöver jag såklart inte fylla det bara för att. Vänder det försiktigt om det är ett sånt som ska vändas. Det vill säga grönt till lila. Sen, när jag klarar mina blodprover. Är djuret fortfarande okej lugnt så kan jag i lugn och ro plocka bort den här. Och jag kan också i lugn och ro plocka bort den här och sådär. Är de helt sådär så tejpar jag nu. Det är alltid så här, tänk på det att börja de fara runt så är det bättre att tejpa fast så kan man göra klart det senare. Men om de är lugna så gör jag så att jag börjar med att ta min lilla vita plupp. Stänga den rosa grejen. Ta denna och snabbt som attan skriva fast den vita pluppen. Tänk också på att ni inte petar på insidan av den vita pluppet som det har kontakt med blodet. Liksom. Ta den här, lägger den åt sidan. Ta och släpp stasen så att de inte behöver ha den. Och sen tar jag tejpar. Och då brukar jag sätta den allra första tejpen. Om ni tänker här nu att jag skulle försöka ha så att hela, det får, hela vägen ner hit ska det vara inne i kärlet. Så det, jag får inte se, någonting. Jag ska se om jag kan putta upp den. Om jag ser den här slangen som jag gör nu så får det inte se ut. Har den åkt ut så ska jag faktiskt egentligen lägga en ny kanyl. Är det så att den har böjts uppåt, det här händer ibland att den liksom trycks upp. Ja, då kan jag kanske rätta till den om den är fräsch och fin och inte har nuddat för någonting. Men hela den ska vara liksom inne i kärlet och hela detta här ska vara utanför på huden. Min första tejpbit brukar jag lägga, kan jag filma, precis mitt på här. För att jag vill inte att den ska börja fara upp så här och böjas utan jag vill att den ska ligga snyggt och platt och fint där den ska. Då lägger jag tejpen precis där över. Sen tejpar jag det varvet så vet jag att den i alla fall är rätt där. Nästa tejpbit sen, och det här kan man såklart göra på olika sätt, det är bara bra grejer att lära sig när man är ny. Det är att jag tar nästa tejpbit. Och sen kan jag antingen göra ett litet reva i den eller trycka ihop den så här på mitten. För att placera den mellan den vita och rosa pluppen. Jag vill inte tejpa fast den vita pluppen. Men jag vill samtidigt att den här ska få lite styr. Och sen sätter jag den som nästa varv runt. Så att inte jag tejpar fast den. Och sen kan man fortsätta ett varv till och ett varv till. Men de här rosa ska få synas och den vita ska få synas. Precis som jag gör på andra sidan här och det är färdigtejpat. Man ska också gärna egentligen ha en under här, det finns inte på den. Som tejpbit. Sen när man har tejpat färdigt och det ser ut ungefär som jag gör på den sidan så har jag två saker kvar. Det är att ta min lilla spruta med natriumklorid eller med sterilt vatten. Kolla att den har bubblor och att den är ren och färsk. Om jag nu tjoffar in en massa bubblor så kan jag faktiskt värsta låsaka en hjärtinfarkt. Även om det, vet inte om det har hänt, men hypotetiskt sett i alla fall. Om jag petar för mycket på den kan jag värsta låsaka typ blodförgiftning. Sen tar jag den uppe på den rosa. Och här är grejen att det läcker inte här uppe. Det kommer inte ut blod där. Det gör det däremot om jag flyttar på den. Sen kan jag placera den uppe på här. Ta min tumme eller ett annat finger och lägga en bit längre upp på frambenet. Och sen trycker jag lite stötvis i vätska. Om jag då känner att det kommer en liten våg, då vet jag att det är rätt. Att den ligger där den ska. Den här slangen är i kärlet. Och jag har också spolat rent den från blod så att inte det kan ligga där och koagulera och bli allmänt äckligt. Så att man liksom spolat rent den så den är fräsch. Om det går trögt, så som det gör nu, att det tar i, då är det något som inte stämmer. Antingen har den här kanylen, slangen som ligger i, böjt sig eller så har kärlet gått sönder eller så är jag inte i kärlet längre. Blir det en bulle som börjar växa, då innebär det att kärlet har gått sönder och vätskan börjar läcka ut runt omkring. Och då får man helt enkelt lägga en ny kanyl. Det är inte farligt, men det gör ont och det ska inte vara så. Om den nu flyttar på jättefint, då kan jag stänga den.
och ta min lilla penna och skriva datum och eventuellt till och med klockslag, eller i alla fall om det är förmiddag eller eftermiddag. Om jag nu ska koppla på dropp här, vilket man som sagt bara får göra med det ni är, samma sak, spola igenom den antingen via den här rosa, eller så kan man faktiskt använda den vita. Sen gör jag sak så att jag har min droppslang redo, sen tar jag min vita plupp och sätter fast den uppe på här uppe. Se till sen att snabbt skruva fast min droppslang. Och sen kan jag lägga lite vättrapp eller någonting över så att det skyddar. Men här kommer det ut blod, det får man tänka på. Det gör det inte ur den som är liksom färgad plupp. Så det är permanent kanyl. Med blodpåslagning ur permanent kanyl.